Nee, ja, komm noch. Prost, das ist alles jetzt noch genau. Na. Ansiktsmaske. Okej. Du måste testa de här ansiktsmaskerna fix. Och jag vet den perfekta tjejen att testa den. Häng med. Hej! Du, jag har fått ansiktsmask. Ska du testa? Vill du ha några papper eller? Ja, vi kanske ska ha papper. Okej, nytt försök. Svårt kanske. Spontant så känns det inte jättebra att klippa in huden med sån där svart kära typ. Okej, nu har den torkat. Kan se hur man kan få. Jag kanske gjorde den för tunn. Här med något. Åh, kolla. Coolt. Oj, oj, oj. Lite ren nu kanske. Svårt att säga. Hur man tar sig upp för en hängmatta. Tja, tjena. Nu ska vi köra lite squash. Första gången på skateparken i Lidköping. Yeah. Redan målet yxa. Då har man kört ett rejält skatepass. Ja. Vi tänkte ju damma av brädan första gången, men damma av ryggen istället för det är jättemycket damm på. Sant. Det är fredag, klockan är 10 och det har börjat snöa ute. Kolla här vad underbart den är. Äntligen. Nästa vecka blir det skidsession. Okej, vi är på väg upp till någon, en utflyktsplats med typ någon vattenfall, möjligtvis.
Alltså ja, men det tar man ju bara pappret lite och Axel, med fingret som man ska göra lite grann i. Vadå? Jag vill inte ha det här. Snälla! Vadå? Du kan inte bara matta ner lite. Jag vill inte se den. Du får inte bara din mobil, mamma. Jag kan inte. Förlåt där också.